Så idag är det inte så jättefint väder om man direkt tänker så. Det regnar inte så mycket, alltså det regnar bara lite. Så jag har mitt blå paraply här. Och jag skulle... Vänta, har jag med mig boken? Jo, det är att jag ska få med min handledarbok nu de senaste 4 dagarna jag har jobbat. Då chefen har sagt det. Och jag har glömt det varenda gång, men... For once, Fredrik klarar av... Nej, men jag gjorde en påminner. Sen så skulle jag så här, påminna mig varje vaken minut innan jobbet. Jag bara, don't forget. Nej, men det är lite sad bara dock att mina föräldrar är på begravning. Alltså det är ingen släkting eller så, men det är tydligen en väldigt nära vän. Men jag vet inte vem det är. Han var ju samma ålder som dem. Och nu när han har dött, då känns det som att döden är inte så nära, långt bort från henne, man säger så, för att de är inte så gamla. De var ändå bara något år emellan dem, och då finns... Och då känns det som att döden kan vara nära, alltså, inte att de kommer döda, men alltså det finns ju alltid möjligheten och chansen och risken. Det är lite tråkigt. Jag ska i alla fall jobba nu 10-16, för vi får ju fin besök. Dock så orkar inte jag göra mig fin. Så jag återigen gömt mitt hår här under mössan. Och går här i regnet. Och hoppas på det bästa. Fast idag har jag i alla fall inte glömt mina skinnhandskar hemma, för det råkade jag göra igår. Och då frös jag ihjäl, så det var inte nice. Jag skulle bara säga att jag vaknade på ett sjukligt sätt idag, typ. Klockan 7 på morgonen. Alltså jag låg och sov. Så här vanligt bara... Eller jag tror inte jag snarkade, men jag gör det, så gjorde jag det. Men sen så drömde jag, alltså jag vet inte riktigt. Men så kände jag så att någonting kom närmare och närmare och närmare. Och typ kollar på mig. Och så verkligen så här, kolla på mig. Och så här, jag kände när jag sov hur nära det här var. Och verkligen, man bara, vad fan hände? Och så vaknade jag typ så här värsta rycket, och typ jag kände bara hur hjärtat bultade och allting. Alltså jag vet inte om det typ var en början på en sömnparalys eller någonting. Alltså jag vet inte riktigt vad som hände och skedde, men det var verkligen så här läskigt. För att jag aldrig varit med om det innan, jag vet inte riktigt vad som hände, så att jag har ingen aning, men det var sjukt läskigt att jag kunde känna typ att någonting kom närmare och var i min närhet. När jag sov. Liksom jag kände verkligen. Jag kände och såg någonting komma närmare och närmare och närmare. Så att det var inte kul. Så ja, det var min fina natt. Jag typ var något 2-3 gånger så jag är lite trött. Men vad gör det om 100 år? Jag ska jobba för att dra timmar. Sen ska vi hem. Så nu åt jag paj till frukost. Jag levde verkligen livet. För vem behöver vara smal och tänka på ett sånt? Lev ditt liv, varför är jättelycklig som jag, då mår du bättre. Slutat. Och det har gått jättebra, men alltså jag vet inte riktigt vad de fina gästerna tyckte. Men det var ju alla så här övre chefer, högre chefer, allt möjligt vad nu kan vara. Ja, nu är stora funderingar på, ska man äta? Eller ska man inte äta innan man jobbar? Nej, innan man slutar. Det är så här standardfrågan, bara vill jag vara fet? Eller ska inte vara fet? Dock så tycker mamma och pappa jag borde gå och köra på lite vaniljsås, för jag tog lite för mycket. Men lever vi bara en gång? Och ska man ta paj? Ska man ha mer vaniljsås än paj? Det vet ju alla, så det är mitt fel att mamma köpte för lite vaniljsås. Men jag verkar inte få någon skjuts av pappa, så jag ska försöka få lite ragga och lite på Isabelle. Och se vad hon säger. Annars. Nej. Jag får ta bussen, men som tur är det ju en vardag och ganska så här bra tid, så det går ganska bra bussar. Då ska vi se vart de har vaniljsås.
Ja, för mamma och pappa bara, men du åt ju upp all vaniljsås och då måste du skaffa egen nu. Så att vi också får lite vaniljsås. Så att ni är på jakt här efter vaniljsås på Willys. Men alltså, jag är nästan här på Willys. Jag köper typ lite godis, lite läsk, lite snacks ibland. Det är typ allt. Så att, ja, nu går vi här och letar. Vi hittar kaffe. Jag har hittat allt möjligt konstigt. Och det är bara grunt här, men... Frågan är, vart känns det mest logiskt att det skulle kunna finnas? Alltså, vart känns det mest logiskt att kunna finnas vaniljsås? Det är det som är stora frågan, och det vet inte jag just nu. Men som sagt, vi går runt och kollar och letar. Och jag är loss som vanligt, för jag, typ, jag handlar aldrig. Det fixar ju mamma, men nu kikar vi vidare. Vi köpte inte bland annat 2 för 20 liksom, det var fett värt det, men ja, nu har vi tagit vaniljsås. Då frågan är varför inte mamma köpte 2 för 20, för nu köpte hon ju 1 för 18. Man bara, hallå mamma, ja ja. Så då är vaniljsåsen funnen och jag kommer fortfarande inte förstå varför mamma köpte 1 för 12. Nej, man kan få 2 för 20 när man vet att man vill ha mycket vaniljsås till allting. Men... jag tog det feta beslutet att jag åt, och sen jag åt i Isabels bil. För jag tänkte, jag orkar inte åka hem, äta, sen åka iväg och gå och köpa en vaniljsås. Och sen åker jag fram och tillbaka. Jag åt i Isabels bil, det var en jättedyr hemfärd. Det var så mysigt. Vi pratade allt möjligt. Jag gillar verkligen Isabel, men det var, jag upptäckte väldigt läskigt som jobb. Det är läskigt, läskigt. Jag ska ju bli handlare, sen ska jag bli arbetsledare. Men nu finns jag redan uppskriven på så här de viktiga personerna på jobbs. Alltså typ, folk kan bara skör på ett papper hur jag jobbar, när jag jobbar, hur, om jag har skift, vad heter skift och fan jag gör. Men jag har inte ett enda skift. Jag har bara att jag öppnar skift. Men då skiftar man knappt, man skiftar till själv och en till, så att det inte är så jobbigt i alla fall. Men jag tyckte i alla fall att det är kul att... jag redan nu står på den. Jag tror inte jag skulle stå på den först typ i maj, juni någon gång, men... ja, ja! Nu ska vi tagga 2 dagar med att öppna. Sen så ska vi jobba söndag. Och sen är jag ledig måndag. Och på tisdag börjar skolan igen. Alltså det här lovet var tjushat iväg. Men det har tjushat iväg. Och kommer bämma sen med en stor paycheck. Paycheck. Så att... I will not complain. Inte nog med att de tyckte att jag tog för mycket vaniljsås. Pappa tyckte även att jag hade tagit lite mycket paj. Vi åt ganska mycket paj igår. Åt ju paj till frukost. Så att jag ser mer än halva bara till mig själv. Men man måste leva, och jag har sagt att jag kan baka en paj till någon annan gång. Som sagt, alltså jag har ju bakat och hållit på donut och pappa alltid när man var yngre. Man kanske sparade en av sina bullar. Sen när man vaknade sen så hade någon ätit upp den. Kunde det vara pappa? Eller kunde det vara någon annan? Jag tror på pappsen. Men nu ska vi duscha i alla fall. Jag tänkte bara uppdatera lite grann vad som händer och sker. Sen så ska vi, jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Alla vet ju att få vinnar på vissa ställen är inte mer oskönt. Så behöver vi mungipan i örat. Eller som just nu, jag har en finne. Alltså rakt på rumpan. Så varje gång man sätter sig så bara... man bara... och man bara... varför måste jag just på rumpan? Så när jag står på min högra rumpskiva har jag en finne. Det är inte så nice, men det får man ha. Jag ska fast slänga iväg ett blogginlägg nu. Gud, jag var verkligen så tröst. Alltså jag bara legat här, bara njutit av mitt liv och bara... vad ska jag göra? Men jag har inte gjort någonting. Alltså det enda jag har gjort är att jag har suttit och sett på vloggar, YouTube, njutit. Jag borde börja redigera, men det kan man göra om 100 år. För att jag ska ju även ha en vanlig video. Men jag har filmat 2 vanliga videos, alltså, som ska upp. Jag har en till inplanerad. Som jag vet jag ska göra. Så att, alltså, jag har koll på mitt liv och läge ibland i alla fall, som tur är. Inte alltid, men ibland. Och ibland är det bättre än aldrig i alla fall. Kan vi hoppas och sägas i alla fall. Nej. Jag lyckades. Jag vet inte om jag sagt det. Min hel vecka har jag glömt att lämna min blåa handledarbok till jobbet. Men jag lyckades lämna den, så att det är nice.
håller jag på att skriva lite om självbiografi, alltså, eller självbiografi. Alltså jag tycker ändå det är kul att skriva. Jag skulle aldrig kunna skriva en bok, men jag tycker det är lite kul att skriva mina tankar, funderingar och så om livet. Alltså jag har lite så här typ så här förhållanden, donken, relation till min pappa, relation till mamma, relation till min bror. Ta och köp mat, du är för smal, och sen det är en historia jag tänkte skriva lite om, för lite så här kul. Och typ så här Tony Möller, alltså lite så här namn och saker som lite, jag tycker är lite kul ändå att skriva om det, för liksom refresha minnet. Och sen har man, kan man alltid ha typ så här, det är likadant med bloggar och sånt här, YouTube. När du blir äldre så kan du alltid ha lite så här throwback, vad har hänt och skett i ditt liv, för då har du väldigt mycket dokumenterat det som nu. Alltså jag har ju skrivit, alltså jag vet inte hur mycket. Alltså jag har ju skrivit 3 A4 sidor bara vad smink har betett för mig. Så man bara, ja. Så, klockan är hela 7:20 och jag tror inte så mycket mer kommer hända idag. Så nej, jag tror faktiskt inte det är så att jag tänkte säga hejdå. Tack för att ni följde mig idag. Tack för att ni följer mig. Glöm inte gilla, kommentera, trycka här för att prenumerera, trycka här för att komma till föregående video, så hörs vi snart igen, till och med imorgon. Puss och kram. Bye bitch!